snabbis. Du vet att om du håller sådär så kan inte andra ha mer än vad du tillåter mig. Du då slika tagen. Hur känns det med publik då, Erik? Hur känns det med publiken där borta? Man kan gå och ta till röven. Erik, du får rätta till den först så att du kan alltså lyfta upp den lite så att jag gör det normalt. Vänta, jag ser på en gång. Jag ska fixa den här gula. Ställ dig på reglerna. Vänta, vänta. Ta stöd i stegen. Släpp foten. Slappna av. Så, nu kan du ta stöd. För jag måste fixa till den här mjuka grejen du sitter på. Ska jag hålla i här? Nej, du behöver inte lägga i här. Och tryck ifrån, upp och då. Så, nu blir det bättre. Sätt dig där. Om vi tar den där minen, Erik. Och så stannar vi och ger dem en pin i. Kom igen, Agneta! Malin, du springer riktigt fort och galopperar då. Nej, jag skojar, Erik. Jag skojar bara. Det är ju för mesigt om du kan trava mitt namn eller då. Hur har han travat? Kan vi göra det? Ner, upp, ner, upp, ner, upp.